rats or by 2,000 moles has been missing. Låt mig först säga att det är en oerhört stark upplevelse att vara här och se den här platsen där den här tragedin har utspelat sig. Och det är oerhört viktigt att vi får ett varningssystem på plats som klarar den här typen av katastrofer. Jag är väldigt glad nu att vi är inbjudna till Thailand för att diskutera hur vi kan ordna ett sånt här katastrofsystem som både är tekniskt avancerat men som också når ut till alla människor, inte bara turister utan också alla boende längs kusterna runt hela Indiska oceanen ifall en sån här tsunami eller en annan katastrof inträffar igen. Difficult to work? Мы очень благодарны властям Таиланда, что они организовали эту поездку и для российских граждан, и для представителей других национальностей, которые собрались здесь. Увидеть все это собственными глазами крайне важно. Это производит очень большое впечатление. I've seen so much destruction in the region now for 4 weeks, so there is no doubt that an early warning system is a very, very significant contribution to any hazard that makes people need to move away from their houses. But it's also important for psychological reasons. I think many people will regain some of their confidence in living in these areas if there is an early warning system. The elder people